Nu jävlar ska vi göra ägg. Ja. Spis. Jag passar jättemycket då. Ja, nu ska ha margarin. Ska vi ha Willys? Passar utmärkt. Ska vi ha? Jag hade slut på vaselin, tyvärr. Gör man så här. Så. Oj jävlar vad det... Ja. Det är skitbra. Ta lite till. Oj jävlar, ja. Smör är gott, fett är coolt. Så. Så här. Hönsmens. Det går inte så jävla bra. Oj jävlar så. Nej, det var inte så varmt där. Åh, hej. Så jag var sådär. Fast det där var ju ganska onödigt. Ja, kolla på mig. Fy fan. Sådär. Sätt lite fart nu då, för helvete. Sen ska jag ha en sån där nere. Ska jag. Fy fan så bra. Ja men det puttrar på bra här. Så här. Hasch. Åh jävlar. Det var lite för mycket hasch. Men det går att äta. Som min moster sa, man vet aldrig förrän man har hopplat på hästen igen. Sala om. Och fy fan, nu blir det varmt. Spotta inte på mig. Där. Ja, vi tar en sån här då. Så man kan ju i vad som helst, alltså. Allt som sätter smak liksom. Kebab. Häst. Titta. Ja men så där. Klockrent. Bettan. Ska man så här. Fint. Så här. Sådär. Det är bara, oj, bara skvätter fett överallt. Oj, det ser upp alltså. Ja. Det var en kyckling som... Ja, det var en kyckling med den andra. Åh, fy fan, så det där var inget bra. Så den där, sådär ja. Nu ska man duka så här lite snyggt också. Så.
stämma tillbaka den här. Nu luktar det bränt också. Satan! Så stänger vi affären här. Så. Just det, bestick ska också. Nu blir det väldigt långt klipp, men sådär. Så kan man på vad man vill. Så att det är smart. Kan man ta lite. Ska man ha. Gott. Så jag har så. Det får räcka för idag. Bon appetit!